Hur är då den pedagogiska strukturen upplagd på gångutbildning komplett? Det ska vi titta närmare på nu. I stort sett alla moduler följer ungefär samma upplägg. Vi börjar med den om modulen. En liten film där vi berättar om vad vi ska ta upp för ämne i just den här modulen. Så berättar vi lite grann kort om det. Och då sitter vi i vår studio som ni kanske ser. Och gör, kan man säga, teoriinslagen därifrån. Och sen så blir det då varvat teori och praktik. Och när vi kör praktik eller vissa saker, då går vi ut i det vi kallar för vårt showroom. Så här ligger en annan film, men då är vi i en annan lokal med lite annan bakgrund. Så att vi växlar på så vis teori och praktik. Så här fylls det på med en mängd olika ämnen då, beroende på vad det är för modul och vad det är för kunskap vi ska dela ut. Det som är ofta förekommande då, det är ju speltekniker. Vi har ju en mängd spel, över 30-tal olika speltekniker, både för handhållen och stationär gång. Och då har vi en introduktionsfilm som berättar om själva speltekniken, hur det går till. Sen har vi också kopplat till varje då en övning. Så det finns ju alltså övningar till varje sån här slagteknik. Och då är det en liten påa för den filmen också. Och det finns en nedladdningsbar PDF som du helt enkelt laddar ner. Och då kan du skriva ut eller spara på datorn så får du information om hur du gör just den här övningen. Så tanken är att du ska träna själv då på egen hand när du får den här instruktionen. Så vi vill göra det så enkelt som möjligt för dig. En viktig pedagogisk del, det är att vi aktiverar våra, kan man säga, för spegelneuroner. Genom att titta på någon så är det ett väldigt bra sätt att lära sig. Så i varje modul så finns det ett par stycken, oftast längre vad vi kallar för live performance. Där du får helt enkelt se Jimmy och mig spela. Och inte nog med det, utan efter det så ser vi samma film. Men här ser du att vi har en analys. Så då ser vi filmen. Och Jimmy och jag sitter och kommenterar som värsta sportkommentatorerna. De olika skeendena som är. Så det här blir alltså en dubbel inlärning på live performance som ofta förekommer då. Sen har vi då en sammanfattning. Så avslutningsvis på modulerna så sammanfattar vi. Och det blir som en repetition och en pedagogisk repetition helt enkelt för dig. Och som inte det vore nog så kryddar vi alltihop sen med ett kunskapstest. Och återigen, kunskapstest är ju mer för att din egen inlärning ökar din egen inlärning. Så får du lite kontrollfrågor på det vi just har lärt. Och så när det kommer till slutet så är det slut. Så det här är det pedagogiska upplägget på gångutbildning komplett. Det är en inledning, en mängd teori och praktik blandat med varandra. Oftast övningar och slagtekniker, sammanfattningar och kunskapstest. Lycka till!